Stå med fötterna pekandes framåt eller lätt vinklade utåt i axelbredd och händerna på höfterna. Utför ett knäböj till det djup som känns bekvämt men utmanande. Föreställ dig att du ska sätta dig på en stol. Utför rörelsen långsamt och kontrollerat på vägen ner. Lite snabbare på vägen upp. Fokusera på att knäna ska peka i samma riktning som fötterna. Vid behov kan stöd användas i form av en partner eller stol. Stå med fötterna i axelbredd med tårna pekandes rakt fram och händerna på höfterna. I en kontrollerad och långsam rörelse, kliv bak med ena benet och böj det andra till ett djup som känns bekvämt men utmanande. Återgå till startpositionen något snabbare. Fokusera på att knä och fot på det arbetande benet pekar i samma riktning. Vid behov kan stöd användas i form av en partner eller stol. Stå med fötterna i axelbredd, med tårna pekandes rakt fram och händerna på höfterna. Ta ett steg framåt med ena benet och utför ett långsamt och kontrollerat utfallssteg till det djup som känns bekvämt men utmanande. Tryck sedan ifrån för att återgå till startpositionen. Fokusera på att knä och fot på det arbetande benet pekar i samma riktning. Vid behov kan stöd användas i form av en partner eller stol. Stå med fötterna i axelbredd, med tårna pekandes rakt fram. Använd en partner för att hålla balansen vid behov. Lyft hälarna från marken genom att pressa tårna mot densamma. Återgå kontrollerat och långsamt till utgångspositionen. Stå med fötterna i axelbredd med tårna pekandes rakt fram och händerna på höfterna. Gå sedan framåt med korta steg på tå. Gå 10 steg framåt kontrollerat och i lugnt tempo. Övningen kan upprepas i en eller två omgångar. Stå tillsammans med en partner eller vid en vägg eller stol som kan hjälpa dig med balansen. Placera ena foten rakt under kroppen och lyft det andra benet över marken framför eller bakom dig. Pressa tårna mot marken på det aktiva benet så hälen lyfter. Återgå långsamt och kontrollerat till utgångspositionen. Stå med fötterna axelbrett ett par steg från en vägg. Luta kroppen mot väggen med armbågarna som stöd. Spänn aktivt bålen och undvik att svanka. Topp till tå ska vara spikrak. Stå med fötterna axelbrett ett par steg från en vägg. Luta kroppen mot väggen med armbågarna som stöd. I en långsam och kontrollerad rörelse, lyft ena armen från väggen mot taket. Spänn kroppen så den inte roterar. Återvänd till startpositionen och upprepa med motsatt arm. Stå med fötterna axelbrett, ett par steg från en vägg. Luta kroppen mot väggen med armbågarna som stöd.
I en långsam och kontrollerad rörelse, lyft ena armen från väggen mot taket och motsatt ben bakåt från väggen. Spänn kroppen så att kroppen inte roterar. Återvänd till startpositionen och upprepa med motsatt arm och ben. Stå mitt emot en partner med ungefär en armlängds avstånd. Lås era händer diagonalt. En av utövarna lutar sig eller sätter sig bakåt, samtidigt som den andra håller emot. Den stående utövaren drar sedan upp sin partner upp till stående igen genom att använda armarna. Stå mitt emot en partner med ungefär en armlängds avstånd. Lås ena handen diagonalt. En av utövarna lutar sig eller sätter sig bakåt, samtidigt som den andra håller emot. Den stående utövaren drar sedan upp sin partner till stående igen genom att använda en arm. Den ena utövaren lägger sig på rygg på marken med fötterna platt mot marken, ungefär 45 grader i knäled. Partnern ställer sig lätt hukad framför utövaren med benen på varsin sida om utövarens höft och låser dennes händer på ett sätt som känns bekvämt. Utövaren drar sig med rak höft upp genom att använda sina armar. För ökad svårighetsgrad kan utövarens fötter placeras längre från sätet och partnern ställer sig lätt hukande med benen på varsin sida om utövarens utsträckta ben.